Hejsan allihopa där ute. Det här är från Samnytt. En somalisk man lyckades lura såväl Migrationsverket som Skatteverket och Transportstyrelsen att utfärda ID-kort i olika identiteter åt honom som han sedan använde till bedrägeri, bidragsbrott och anhöriginvandring. Mannen skaffade sig olika identiteter hos Skatteverket genom att låta intyga att han var olika personer. Sedan skrev han olika körkortsprov i dessa identiteter. I vissa fall förlustanmälde han dessa körkort och taxilegitimationer. Hans kompisar kunde sedan begära ut nya körkort och taxilegitimationer i de falska identiteterna, men med sina egna foton på. Dessa äkta falsklägg använde det sedan för att köra taxi åt företaget Umeå Taxi. Varken Transportstyrelsen, Migrationsverket eller Skatteverket tycks kontrollera i sina egna databaser när någon vill ha nytt ID. Därför går det oftast bra att skaffa nytt ID i en identitet med en helt annat människa på fotot. En somalisk man har haft många olika identiteter i Sverige. Vad han egentligen heter är oklart, men i augusti 2020 dömdes han av Falu tingsrätt under sin nuvarande identitet. Abdullah Hassan Ahmed med födelseåret 1987. Han dömdes då för att ha arbetat som taxichaufför samtidigt som en av hans påhittade identiteter, Mohammed Abdul Hassan med födelseår 1981. Under år 2015 fick försörjningsstöd från Ludvika kommun. Han dömdes också för att under sin nuvarande identitet lura till sig drygt 82 000 kronor av kommunarbetarnas arbetslöshetskassa genom att låtsas vara arbetslös. I augusti 2020 dömdes han dessutom för osant intygande. Detta för att han gått till ett av Skatteverkets servicekontor och skrivit under ett intyg för att en annan person ska kunna få ett ID-kort i en falsk identitet. Han ska först ha fått uppehållstillstånd i Sverige under namnet Abdul Aman Hassan år 2005 på anknytning. Då krävde Migrationsverket inget fingeravtryck. Sin andra identitet i Sverige ska han ha fått när han sökte asyl 2006. Då krävde Migrationsverket fingeravtryck. Ja, det är så här era skattepengar finansieras och får ut av bluffmakare som till och med inte har riktiga körkort utan falska körkort. Och jag vill då bara påstå och säga det. Det är ett varningens finger till åk aldrig i taxi. Och särskilt inte när de har det här påbrån. Jag har ingenting emot sådana som har skaffa sina intyg och körkort på ett ärligt sätt. Absolut inte. Det har inte med det att göra. Men jag absolut inte åka taxi med någon som jag inte vet har ett
säkert taxikort och ett riktigt körkort. Det här borde ju, det är en stor skam att inte de testar det här och kollar det här mer noggrannare. Det är för mig helt ofattbart att det får gå till på det här sättet. Det måste till en ordning och reda på det här. Så här får det inte gå till. Jag är livrädd för hur många det är som är ute och kör bil ute i samhället och som inte har skaffat körkort på ett riktigt sätt som vi alla andra har fått gjort. Att fuska sig till taxikort och körkort på det här sättet, det skulle faktiskt vara livstidsfängelse för sånt. Och om det möjligen gick så skulle den här mannen utvisas. Men om det gick och att han fick göra fängelsestraffet utomlands så hade det varit så mycket bättre. Det här var mina ord för idag. Och det här kommer från Samnytt. Så att det är väldigt bra att läsa den sajten. Glöm nu inte klockan. Och tryck på... om ni trycker på klockan så får ni nya anvisningar och... prenumerera, det är gratis. Hej då. Tack för idag.